Vi som vattenkraftbolag och alla andra vattenkraftbolag i Sverige också ska ju miljöanpassa all vattenkraft i Sverige inom en 20-årsperiod ungefär. Det innebär att vi ska förse vattenkraftverken med nya moderna miljövillkor. Och samtidigt ska vi ju svara upp mot behoven i vår energiomställning och klimatutmaning. Det är ett väldigt viktigt och utmanande arbete. Just nu befinner vi oss vid Emån. Vi har nedströms oss nu Finsjö övre kraftverk och Finsjö nedre kraftverk strax där nedanför. Och det är två anläggningar som vi har jobbat med länge för att miljöanpassa. Framförallt för att fisk ska kunna ta sig förbi de här två anläggningarna. Nu i dagarna så håller vi på att montera upp en ytterligare fiskpassage med en helt annan och ny teknik som vi inte har testat förut. Här ser vi då den gamla fiskvägen som byggdes här för ungefär 20 år sedan. Den största skillnaden jämfört med den skruven som vi nu sätter på plats är att den här tar mycket mer plats. Man kan inte placera den på alla ställen där man skulle vilja ha den. Och att den här i huvudsak byggs för uppvandrande fisk. Medan skruven då tillåter fisk att passera både upp- och nedströms. Det här arbetet kommer pågå under 5 år. Vi kommer att få hjälp av Karlstads universitet för att utvärdera hur det fungerar inom ramen för ett LIFE-projekt. Och om allting faller väl ut som vi hoppas så kommer vi ha ytterligare en teknik som vi kan använda i vår miljöanpassning. Både här och på andra håll i framtiden.